Nej, precis. Ja. Ja, ja. Jag har mina små röster här. Som, ja. Jag ser inte den. Nej, jo. Den är instoppad. Så. Ja, men det ser tomt ut. Ja, den är instoppad väldigt långt. Ja. Han har, det är ett annat sätt för Björn att säga vilka stora öron. Ja. Han är fostrad av troll, tyvärr. Ja, jag är som Mowgli. Fast inte vargar, utan troll då. Ja. Okej. Okay. Just det.